Groba vann det första setet 2017. Vi kommer in här i det andra. Gassien med ryggen mot kameran. 19-18 levde på den bollen. Groba bara 3 poäng från att vinna även det andra setet. Gassien gjorde en fenomenal match igår mot Wall. Klarade 6 stycken matchbollar. 2 i det fjärde setet, 4 i det femte och sista. Groba klarade den första setbollen i det andra setet. 20-19 nu till Gassien. En setboll kvar. Gassien vinner setet. Groba bedrövd. 21-19. Men Groba kom tillbaka, vann det fjärde setet 21-14. Här är vi nu i det fjärde setet. Det står 18-17 till Gassien som måste kvittera. 18-19. Ja, Groba lyckas ju låsa Gassien lite bättre än Gio gjorde igår. Kanske inte blir lika bra spel som i matchen igår, men mycket effektivt spelar han Groba. Gassien kanske hade lite större felprocent än han hade också mot Janne. Groba, 2 poäng från att ta fjärde set. 2 poäng från att ta sig till en EM-final. Men Gassien räddade många svåra lägen igår. Metzor. Duell. Då har Groba skaffat sig 2 stycken matchbollar. Han var i EM-final 1984 redan Groba. Förlorar då mot Uffe Bengtsson. Och här är han klar för ännu en EM-final. Den här semifinalen gick ganska snabbt. Visserligen 3-1 i set till Groba. Och Groba har på något sätt smugit sig fram här nu till en finalplats. Ja, det stämmer.